Adam Axelsson, 18 år gammal från Smålandstenar. Men bor och tränar heltid paddel just nu i Helsingborg. Hur kom du in på paddel? Jag har alltid spelat tennis, både fotboll och tennis, men i senare år tog väl tennisen över. Och som väldigt många andra så började det komma paddelbanor som drog igen, kan man väl säga, och gjorde att man blev mer sugen att stå på paddelbanan än på tennisbanan till slut. Jag tror också mycket det beror på att paddel är sjukt mycket roligare att träna än att träna tennis då. Så just därför tror jag valde paddel. När var det du började spela paddel? Ja, det är väl 3 år sedan nu tror jag som jag har spelat paddel seriöst och verkligen tävlat. Och när du började, kom du igång och började spela tävlingar direkt eller hur såg banan? Ja, men ganska snabbt. I och med att jag alltid har tävlat väldigt mycket i tennisen så förstod jag även om man kunde tävla i paddeln och blev sugen på det ganska direkt när jag började spela lite mer. Så ja. Ja, många fick ju upp ögonen för dig förra året och kan väl kalla det lite för ett genombrottsår. 2023, hur ser du själv tillbaks på året? Jo, men det får jag väl hålla med om. Det är väl som jag har sagt någon gång, det är ett år som förändrat ganska mycket. Både i livet och ja, men generellt också liksom. Jag själv har utvecklats väldigt mycket som person, både på banan och som människa. Och ja, vad ska man säga? Jag vet, ett år där väldigt mycket hände. Jag fick väldigt bra träningsförutsättningar. Jag har haft en mamma och pappa som har stöttat extremt mycket och gjort allting för att jag ska kunna göra detta. Och tror därav kunde jag lyckas göra ett så pass bra år. Men du är från Smålandstenar, men du flyttade redan när du började gymnasiet, eller hur? Ja, exakt. Det var egentligen, det var lite flyt faktiskt. Jag kommer inte ihåg exakt hur, men på något sätt så fick jag och en kompis från Smålandstenar då, fick vi reda på den här paddelgymnasiet i Båstad. Tänkte att det kan väl vara kul att spela lite paddel på skolan också. För vi ville faktiskt börja tävla, det var under perioden vi ville börja tävla i paddel. Så vi sökte in på den. Min tanke var faktiskt inte att gå där först, men jag ändrade mig i sista sekund, typ. Och så blev det till slut ändå. Ja, och som vi sa, många fick upp ögonen för dig förra året och det var väl här i Göteborg när du spelade tillsammans med Top Gun i den första FIP-tävlingen som någonting hände. Ja, det kan man väl säga. Det var väl lite av en slump vi började spela. Jag spelade innan med Aron tror jag. Och så det var under perioden jag var nere och tränade en gång i veckan i Helsingborg ungefär. Och början när jag höll på att komma in i det gänget lite mer och fick väldigt bra sparring och sånt där nere. Och Persson kom upp och körde en hel del också, vilket gjorde att vi några gånger körde tillsammans. Och jag tror ändå han tyckte det var kul redan då att köra också. Så hade jag Andreas också som försökte få ihop oss två lite grann. Så frågade jag honom om den här FIP-tävlingen då. Och han var sugen, vilket jag inte trodde från början. Men det var han och vi hade en väldigt tuff lottning direkt där, kommer jag ihåg, första matchen. Men vi lyckades ro hem den och det var väl där någonstans det startade, kan man väl säga. Och sen rullade du på med flera FIP-turneringar och även SPT-tävlingar. Ja, exakt. SPT-tävlingen har väl inte gjort riktigt de resultaten jag har velat. Men FIP har väl gått åt det bättre hållet i alla fall. Och sen så kom SM. Och där gick det lite bättre. Jo, men det var en period som det var ju efter allt det här vi slog igenom på FIP, så hade vi en lite sämre period där vi höll på att gå ner. Vi spelade en SPT precis innan som vi inte alls gjorde bra resultat på.
Där vi verkligen hade chansen att gå riktigt långt. Och så kom vi till den här SM då som vi hade bestämt innan att det här blir vår sista tävling, för jag skulle spela med Albin sen. Och jag tror lite därför vi lyckades så pass bra också, för att vi sa det att nu sista gången vi ska bara gå in och ha kul. Jag tror vi gick in väldigt avslappnade och det brukar resultera i något bra, och det gjorde det definitivt den här gången. Ja, hur var det att genomföra den tävlingen? Hade du själv för förväntningar eller tankar inför? Nej, men jag tror båda var... Så varken jag eller Persson hade nog jättehöga förväntningar. Jag kommer ihåg att vi fick rätt bra lottning till, om man tänker på vilken sidning vi hade. Eller hade vi det? Det kanske vi inte hade. Så bra lottning hade vi inte. Vi hade många tuffa lag på vägen i och för sig. Men det var ändå en väg vi visste att vi kunde gå hela vägen. Och även lag som vi hade slagit förut. Så jag tror ingen av oss hade svinhöga förväntningar, och vi ville gå in och göra en sista tävling där vi hade jävligt kul tillsammans. Och när man spelar och har kul så brukar man prestera väldigt bra. Och sen så var det dags för den här Albin-satsningen, eller satsningen tillsammans med Albin som ni hade bestämt. Och hur kom det sig och hur kändes det? Nej, men jag och Albin flyttade ju ihop faktiskt tillsammans i somras. När jag flyttade till Helsingborg. Och tränade väldigt mycket. Tanken var att vi skulle träna typ varje dag med varandra. Och blev ganska naturligt då. Och vi hade samma ambitioner, samma mål. Vi var väl ändå hyfsat liknande fas liksom. Även om han hade tränat betydligt mycket längre med Andreas, så han var väl kanske snäppet högre just på den fronten. Men vi trodde verkligen på att alltså, det skulle bli som ett riktigt helhetsteam liksom, med allting runt om, med Andreas och så vidare. Och vi började väldigt bra. Första tävlingen spelade vi otroligt bra. Vi hade sjukt kul tillsammans. På banan och utanför banan. Och jag tror att hade vi fått spela en SPT som första tävling istället för att spela en vanlig A-klass, tror jag nog vi hade gått väldigt långt i den SPT:n också. Men varför vi inte spelar just nu längre, alltså vad ska man säga, vi spelade egentligen väldigt bra tillsammans hela vägen fram till FIP-tävlingen i Rotterdam. Eller där spelade vi också väldigt bra, men efter den så har vi inte samma resultat som vi hade före då. Och vad det beror på, jag hade en ganska tuff period i slutet av säsongen. Jag presterade inte alls så som jag ville göra eller så som jag gjort tidigare. Men just varför vi inte spelar idag har väl mycket, jag tror i och med att vi både tävlade tillsammans, vi tränade tillsammans, vi bodde tillsammans, vi gjorde i princip allting tillsammans. Så blev det ganska mycket till slut. Och det blir liksom den här, om du kommer hem och säger att du, som nu till exempel bor jag med Erik Nordström. Han har sina grejer han gör på dagen och jag gör mina grejer på dagen. Han går i skolan, jag tränar paddel, han tränar paddel, vi tränar paddel på olika håll. Så kommer vi hem liksom och då blir man väl på ett annat sätt liksom, vad ska man säga, gladare att se varandra typ. Man har någonting att snacka om. Man kan ställa en massa frågor och så vidare och sånt. Gör man allting tillsammans så blir det det blir liksom ett annat, det blir en annan situation liksom. Det blev nästan mer som vi blev bröder till slut. Och vi kom väldigt nära varandra och vi hade jävligt kul. Men vi fick inte med oss de resultaten vi ville. Men hur har det känts överlag då med flytten till Helsingborg och träna med Andreas som du säger? Hur mycket har det gjort för din utveckling? Jo, jag vill påstå att detta året det kommer visa sig
hur mycket den träningen faktiskt har gjort och gör. Vi är just nu mitt inne i en försäsong. Så just nu tränar vi väldigt hårt och den här tävlingen ligger egentligen ganska olämpligt. Men vi är här för att jaga poängen. Vi behöver internationella poäng då vi vill fokusera på den internationella rankingen i år. Och jag tror verkligen på det vi gör i Helsingborg. Det är både jävligt kul, det är sjukt bra träning, det är mycket träning och väldigt proffsigt allting. Hela teamet, vi har många bra spelare. Så jag tror bara det kommer bli bra faktiskt. Men något annat som var kul under 2023, det var ju junior-VM. Kan du berätta lite om det? Ja, verkligen. Från min synpunkt absolut en av årets höjdpunkter. Såna veckor är faktiskt, de är nästan oslagbara faktiskt. Man åker iväg med vi hade ett riktigt gött gäng. Alla var det var en riktigt bra sammanhållning liksom. Alla kände alla. Det var liksom ingen man inte kunde hänga med liksom. Och det kändes verkligen som att alla kände likadant. Och även ledarna, fruktansvärt bra. Att få spela så mycket paddel och hänga med vänner och i ett nytt land dessutom man aldrig varit i förr. Man får upptäcka nya saker. Dessutom bland massa andra nationaliteter, vilket både är inspirerande och men väldigt kul att få göra bara. Och det gick bra? Det gick väldigt bra. Så på förhand, vi visste väl att vi höll en väldigt hög nivå. Men att vi skulle gå till final kanske vi inte riktigt hade förväntat oss. Om vi inte fick den här guldlottningen som vi ändå fick. Och nu då 2024, kan du berätta lite mer om dina tankar och planer och satsningen? Ja, men 2024 tror jag tror det kommer bli ett grymt år. Det är ett år jag kommer kunna satsa fullt ut på min paddel. Jag har precis börjat spela med Appelgren och gjorde min första match idag. Vilket kändes riktigt bra. Och jag tror att jag och Appelgren tillsammans kan nå väldigt, väldigt hög nivå. Och våran idé är ju att satsa mer internationellt nu. Vi vill ju verkligen ut i världen och få in så pass mycket poäng att vi kommer in till slut i de här Premier Padel och i de största tävlingarna. Det är det som är målet. Och så, vad ska man säga, 2024 så är mina planer att vara så mycket som möjligt på FIP-tävlingarna. Sen självklart i Sverige kommer vi spela många SPT också. Men säg att det ligger en FIP-tävling som är väldigt lämplig, säg en FIP Gold eller något liknande som ligger väldigt lämpligt och där vi har chansen att plocka mycket poäng så långsiktigt så tror jag nästan det kommer vara bättre att spela dem. Då vi i Sverige kanske inte har lika mycket att hämta just för att i det långsiktiga bli bättre. Och sen är det många som har pratat om de senaste dagarna här, ditt nya racket. Vill du berätta lite mer om ditt racket och din nya racketsponsor? Ja, men exakt. Jag har precis gått med Stiga då, som kommer vara min nya racketsponsor några år framöver. Och vad ska man säga, jag är väldigt glad över det här samarbetet. Stiga välkomnade mig de välkomnar mig riktigt varmt. Det är ett fantastiskt team runt om som känns som de verkligen brinner för det de gör och som vi ser nu har de satsat på något väldigt speciellt. Som jag också tror på väldigt mycket. Det är många som har kommit fram just och frågat om det här nya racket då det är sexkantigt så det är väldigt annorlunda rack om man jämför med många andra. Det är något helt nytt. Och det är klart att det får många kommentarer och det har varit lite blandade kommentarer om det. Men jag tror det handlar om att folk ska ge det chansen och när folk verkligen har gett det chansen så tror jag det kommer vara betydligt mycket mer positivt än vad det är just nu kanske.
För jag vet att det är väldigt många som är sugna på att spela med det, eller på att testa det. Och jag tror folk kommer bli överraskade. Min känsla av det här racket är att, ja, men tänk dig att du håller ett runt rack. Just med tanke på den stora sweet spoten, hur förlåtande ett runt rack är. Men när du vill ha kraften och gå för kraft så får du ut minst lika bra kraft, om inte ännu bättre, än ett offensivt rack. Så min känsla är väldigt bra för det här racket. Kul, det ska bli jätteroligt att följa det under 2024 och stort lycka till. Tack så mycket.